Andersson, Sverigedemokraterna, följd av Hanna Gunnarsson, Vänsterpartiet, som gör sig beredd. Varsågod. Fru talman, med arrogant nonchalans har socialdemokratiska regeringar de senaste åren aktivt och medvetet åsidosatt det folkvalda parlamentet och dess beslut. Regeringen har bland annat satt i system att dra tillkännagivanden i långbänk och i upprepade fall struntat i riksdagens beslut. Detta hanterande av riksdagsbeslut har resulterat i att riksdagen nu börjar tidsbestämma tillkännagivanden för att pressa fram ageranden från regeringen. Ett exempel var att riksdagen tog beslut om att regeringen skulle innan den 1 januari i år återkomma till riksdagen med ett förslag på hur man ska slopa femårslicenserna. Det byråkratiska haveri som idag drabbar laglydiga vapenägare. Denna tidsfrist betydde uppenbarligen ingenting för regeringen. Kommer dock Morgan Johansson, om än för sent, att agera i frågan? Tack. Tack så mycket, justitie- och inrikesminister Morgan Johansson, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Jag har sett hur Tobias Andersson och Sverigedemokraterna angriper oss socialdemokrater för att vi inte följer demokratiska strukturer och principer. Jag företräder ett parti som var med om att driva igenom demokratin en gång i det här landet för 100 år sedan. Medan Sverigedemokraterna är ju ett parti med rötter i vit maktrörelsen och med den typen av ingångar. Missar aldrig ett tillfälle att ge sig på media, att ge sig på domstolar. Så jag tar nog ganska lätt på den kritiken, får jag nog säga. När det gäller sakfrågan som Tobias Andersson lyfter, då vill jag säga så här att det är ett tillkännagivande som i grunden är ganska problematiskt. Eftersom det skulle medföra, om vi skulle göra som Sverigedemokraterna vill, då ökar man nämligen riskerna för att farliga vapen, automatvapen bland annat, halvautomatiska vapen bland annat, kommer i händerna på människor som inte ska ha de vapnen. Därför så analyserar vi naturligtvis tillkännagivandet noga, men jag tänker inte medverka till att i det här läget med de problem vi har med skjutningar och gängkriminalitet öka tillgängligheten för den typen av vapen, att de kommer i orätta händer. Tack. Tack så mycket. Tobias Andersson, Sverigedemokraterna, varsågod. Fru talman, det är inte upp till Morgan Johansson att avgöra vad som är problematiskt eller inte i fattade beslut i denna kammare. Det är upp till denna folkvalda kammare att landa i de beslut man själva anser vara rimliga för att fortsätta. I det här fallet så pratar vi om ett byråkratiskt administrativt haveri som drabbar laglydiga vapenägare. Då är det inte upp till Morgan Johansson att säga att man ska åsidosätta det folkvalda beslutet i denna kammare för att han personligen finner det problematiskt. Tack. Tack så mycket, justitie- och inrikesminister Morgan Johansson, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Det finns ingenting som hindrar riksdagen att agera på egen hand om man nu vill driva igenom en lagstiftning som innebär att man minskar kontrollen över vapen just i den här situationen. Så det står naturligtvis riksdagen fritt att göra det. Men jag vill bara säga att det tillkännagivande som Tobias Andersson lyfter fram, det är problematiskt utifrån den synvinkeln. Vi analyserar naturligtvis det. Vi ser om vi kan hitta en väg som inte ökar riskerna för att vapen hamnar i orätta händer. Men där har vi inte ännu någon lösning på det problemet. Jag tänker inte medverka till att i det här läget minska kontrollen på vapen. Det tror jag är helt fel väg att gå. Tack för talman.